Då är jag glad för nästa pausen över. Och det vi sa för pausen var då att det vi snackar om här är då en organisation som då ska utvida sin omsättning. Det ska ske i helt nya marknader för att sannsynligtvis kunna växa omsättningen, så måste de alltså tillby bättre service. Kvaliteten på servicen må upp. Och du måste få alltså ett högkvalitetssystem för att få det till. Ska det fungera så måste alltså det vara så att de som ska bidra med den, och till slut är det den som säljer produkten till den kunden som betalar den pris du önskar, som avgör det. Så dit kommer. Det vanligaste måten att få till samarbete är genom att sätta samman ett lag, ett så kallat teamwork. För det är flera du ska samarbeta. Man brukar ett exempel med American. Där de tillsätter själv, de ser att det går som kundkontakten och kundeservicen kunde bidra. Mest sannsynligt så är det kanske den säkraste måten att få det, att de som är tillsatta främjar de tiltak som må till, eller de ändringar som de bör gå igenom. Så att de kan säga det är deras egen upplägg de genomför, och det är lättare. Det är att de som leder processen, organisationen, lyttar till och får på plats de nya uppläggen, andra uppläggen. Och hvis vi då heller oss i högskolesektorn så är det där med ser på med lite spänning härifrån, där vi inte önskar slå sammen, hvordan det ska fungera på NTNU där alla tillsatta i styret inte vill ha en ny upplägg. Det är inte helt i tråd med Godde när han snackar om högkvalitetssystem och då logistik för hastighet. Men tiden får visa vad som sker. Men jag tror att hade du spurt Godde så ville han då vara i alla fall skeptisk till det upplägget och den processen som sätter igång. Men låt oss se. För det som är viktigt att huxa är att det är de som ska följa upp och sätta det ut i livet. Det är ju det som styr processen. Det är alltså ledningen som gör det. Det ska alltså ha de tillsatta med sig. Men det som styr det är det som leder processen. Det ligger ju i ordet styring och ledning. För American så gällde det alltså att flyga passagerare. Det de såg var att det som tog tid var att checka passageraren in så de kom genom en säkerhetskontroll in på flyet och flyet kunde ta av raska, sannsynligtvis. Jag tror att hvis du reiser på ett inlandsfly i Norge så är incheckningstiden möjlig att hålla låg. Och det är möjligt att komma på ett fly som kanske är lite för sänka ute, men de häller igen ett fly på flygplatsen om incheckningen skulle dra ut i tid. Men ett stort sett tror jag att flygplatsen är organiserad så att incheckningstiden går raskt. Det gör det enklare för att få folk ombord på flyet och korta ner absolut alla typer av kö som uppstår ifrån en passager kommer till en flygplats. Det är genom alla kontroller och kommer till utgångs eller där utgången sker och ombord på flyet raskast möjligt. Och det är sannsynligtvis alla möjligheter att få kö nästan på allt möjligt om du vill. Så de tillsätter, lagar en lista över de ändringar de såg som kunde få ner alla typer av tid det gick för att få folk fram och korta ner alla typer av kö. Och så är det väl de tillsätter som drejer. Det betyder sannolikt att de måste lära stopp för det ting som de inte kan eller inte får till idag. De må öva på det, så att själv om de är lärt upp till det så måste de pröva ut i praxis, så de må öva på det. Och på den måten är de med på att utveckla sig själv och processen om bostängning på fly och göra arbetet raskare. När du ska styra processen då, så kan det väl vara greit att ha så kallad benchmarking. Du sammanliknar med någon som driver med det samma och säger att det där ser till en slags nedre gräns. Och på den måten kan du säga att vi ska minst uppnå det här nivået
benchmarking. Så du setter et mål for hva du skal få ut, eller få prosessen til å fungere som. Og det er da å samle seg med noen andre som driver med det samme, og som representerer en god måte å gjøre prosessen på. Det kan ikke være den aller beste, men veldig ofte så kan det være fristende sammenligninger som er de beste. Og spesielt når du tenker sånn som her, at her nytter ikke å være nest best, da mister du kundene dine. Så benchmarking setter et nivå på prosessen, og på den måten får gjøre. Jeg tror det viktigste, i alle fall i Ameriken, blir poenget at de kan gjøre jobben raskere og mer effektiv, så betyr det at de vet at de har bedre tid. Når du vet at de har bedre tid, så er du mindre stresset. Jo mindre tid du tror du har, jo mer stresset er du. Men det betyr at hvis du er mindre stresset, så gjør du sannsynligvis prosessen mer rasjonelt. Det å handle under stress vil for de fleste være nødvendigvis, sannsynligvis i alle fall, sløsende med både tid og krefter og ressurser. Det betyr at hvis du klarer å få jobben til å bli avviklet med mindre stress, så er rett og slett de tilsatte mer økonomiske. De bruker ressursene på det de skal, og ikke stresser. Og det er da den interne delen av den prosessen som skal gi høykvalitetssystem. Så i sum så må det være sånn at de tilsatte gjør jobben enklere, raskere, mer effektivt, uten om å føle at det er et press eller et stress. Og på den måten så gjør de det mest rasjonelt, og tror jeg, kan si, mest økonomisk. For mer rasjonelt så tenker vi i denne sammenhengen mest økonomisk. Det betyr at de tilsatte og organisasjonen kan tilby bedre og bedre service og bedre kvalitet på servicen. Og utad, jeg vil tro i alle fall for Amerikans flypassasjerer, så framstår det selskapet som mer serviceorientert, for det betyr at de slipper å stå og irritere seg, for de står i kø, det er alt mulig, men de kommer nå raskere fram, kommer dit de skal, nemlig et flysete, så flyet kan gå raskere dit de skal. Altså de som er kunder, finner seg vel til rette med det tilbudet de får, for de har den servicen, eller den kvaliteten, og kvaliteten på servicen de ønsker seg. Da er vi over på den eksterne delen. Og i går det, så den eksterne prosessen er definert som en analyse på ulike gap. Får vi dette til nå, så ser det den der. Ja. Og da ser det at der er det fem ulike gap som kan oppstå. Og så, ja, har vi også en sånn jeg kan bruke. Det Gordon sier er at de fem gapene er ulikt viktige, men dette gapet er sannsynligvis det viktigste, og de tre gapene her er de sentrale, de som spiller mest rolle. Da spiller vi med fem. Vi kan ta det her. Kunden er her. De som framstiller servicen, det er her. Kunden, han får en service og sammenligner med det han forventer. Hvis det er et forskjell, et gap mellom det han får og det han forventer, så er det det største problemet, sier Gordon. Hvorfor det er det største problemet, så er det her. Hvis han tror at han skal få en sånn service for den prisen han betaler, men opplever at det han får er dårligere enn det han betaler for, så oppstår det største problemet, sier Gordon. Så sier han da at det gjør at dette gapet også er viktig. For her forsøker organisasjonen å framstille hva du kan forvente deg av service eller kvalitet på service på det produktet eller det du kjøper. Så det forteller vi da være utenfor som består av kunder som skal kjøpe produkter, kunder, potensielle kunder,
Og det gjør at de har en forventning om hva de får utifra det vi forteller dem. Hvis det viser seg da at den servicen de får og opplever de får, for her ser du det er det som vi leverer, det er det de opplever at de får. Hvis det er et gap mellom det vi forteller hva de skal få, og ser at de forventer det, og det som vi leverer, og som de da oppfatter at de får, så ser vi at de to henger tett sammen, og den er den sentrale, men vi kan selv gjøre noe med forventningene gjennom den kommunikasjonen vi har til kunden eller være utenfor. Så hvis vi gir inntrykk av at de kan få den servicen der, så viser det seg at den servicen som vi leverer, og som de opplever at de får, ikke stemmer veins, så er altså de to gapene her som er viktigste. Så det er forholdet til de utenfor som er det viktige. Så det som står det da, er altså at det er kunden som betaler, han har en forventning om hvilken service han får, anten utenom at man har gjort noe, men i alle fall hvis man har kommunisert ut hva vi tilbyr, og det ikke er samsvar om det vi leverer, og det han opplever han får, så er det det store problemet. Så de to sentrale gapene her er hvordan kunden oppfatter det han får av service og kvalitet på service, og det vi faktisk leverer. De øvrige gapene går her. Og dette er det viktigste av de tre som er igjen. Så det er hvordan vi internt oversetter til våre tilsette hva slags kvalitets- eller servicekvalitet vi skal tilby. Og hvis det er en forskjell mellom det som blir tilbytt, og det vi forteller at skal bli tilbytt, altså vi klarer ikke å fortelle fullt ut, slik at de leverer ikke godt nok, så er det den tredje og mest sentrale elementet. Så hovedproblemet ligger i forhold til kundene, men det ligger også internt i organisasjonen, at vi ikke klarer å fortelle videre og få de tilsatte til å oppfatte at den servicen her skal ha et bestemt nivå. Det nivået vi kommuniserer ut, som kunden forventer vi får, så det er klart at det er et forhold mellom den og den, altså kundens oppfatning av det vi kommuniserer, er jo ikke nødvendigvis likt fra kunde til kunde, og ikke kanskje i tråd med det vi tror at kunden opplever. Så kommunikasjon har en del støy, det har jeg sikkert lært litt om før, ikke det? Dette er en kommunikasjon som går fra oss til kunden. Når det går ut her, så går det gjennom ulike kanaler, og på de kanalene er det støy. Støy kan være av den typen at vi forteller på en måte som gjør at kunden ikke helt oppfatter rett det vi vil ha. Ellers er det sånn at vi ikke skjønner helt hva kunden er i stand til å oppfatte når vi lager vår kommunikasjon. Så er det flere måter det kan oppstå støy på. Men det er også de to viktigste i forhold til kunden. Den tredje viktigste er vel. Man tar den opp igjen. Er i forhold til det vi gjør internt, så vi får ut til kunden en servicekvalitet, som forhåpentligvis er det de forventer å få. Og så er de to siste, hvordan en ledelsen opptrer i forhold til kunden og hva de forventer, altså hvordan klarer ledelsen å oppfatte de forventningene som ligger ute hos kunden ute i marknaden. Så det er det andre, kan si, det gjenstående gapet er hvordan ledelsen opptrer i forhold til slutt forventningene. Og da ser vi her at det ene er om ledelsen i stand oppfatter at her er det en forventning som vi enda ikke har klart å følge. Så hva gjør de for å sørge for at kunden er fornøyd. Og den siste er da det vi gjør internt. Hvordan klarer ledelsen å formidle videre til de tilsette som yter servicen til kunden og som har en forventning. Det er det siste gapet. Så fem gap. Den gapanalysen er viktig når man diskuterer globaliseringen. For globalisering går ut på å tilby service til kunder som er langt vekke. De kunder er langt vekke, har forventninger som i utgangspunktet ikke er lett å vite.
för vi har inte mött dessa kunder för. Så därför är figur 13 är central för det. Ja, jag tror man kan säga alla sällskap, organisationer som bestämmer sig för att globalisera. De vet när de globaliserar att de möter nya kunder. De kunderna har en uppfattning av service som inte nödvändigtvis samsvarar med det man har av våra kunder idag. Och det är den gap-analysen som är viktig. Och du vill säkert kunna finna ut att den går att bruka till att svara på examensuppgåva. För jag tror att detta är, som jag läser Gordana, det grundläggande poängen med hela modelltänkningen. Global logistik betyder rätt och lätt att sälja produkt överallt i alla möjliga marknader. För att du ska sälja ett produkt överallt i alla möjliga marknader så har man sagt att prisen sannsynligtvis må upp. För att du kan inte tillby den samma servicekvaliteten långt under som närt. Alltså må du finna kunder som vill inte betala ett extra för det. Eller du må finna så många kunder att du klarar att täcka kostnaderna för det. Det är två element du kan köra och kombinera så det blir tredje. Det betyder att i förhåll till dagens kunder så får man alltså kunder som sannsynligtvis representerar andra förväntningar. Och därför är den gapanalysen viktig när du bestämmer för att bli global orienterad. Det är olika skilje mellan vad som blir uppfattat och vad som är förväntat av kunden som är den stora utmaningen tror jag. Men då måste du huska på en ting, och det är därför vi lika brukar Econos exempel. Där du ger kunden i Beijing ett helt nytt produkt som inte liknar på något de har haft för. Så deras föreställning om vad som ska komma kan vara förhållsvis öppen. I värsta fall så kan man säga blank, för de har inte peiling på det. Och därför ska man säga att det är två sidor i processen. Men det som står då är alltså att när du gör en sån gapanalys så måste du först och främst koncentrera dig om kunden. Och då kunden då upplever av mottagen service. Är den servicen i samsvar med det han förväntar? Eller är det i samsvar med det som de har fått av service när de köper hos konkurrerande leverantörer? Det som Gordon säger är att de flesta sällskap vill förr eller senare få sig ett rykte eller en omtal av vad sällskapet har. Och det betyder att det är ledningen som i slutfasen är ansvarig för den servicen som blir gitt. Och det är deras tro på vad kunden vill ha av service som vill vara avgörande vad organisationen gör. Eller för att snurra på vad sig som vill avgöra att organisationen gör nog, mer än nog, men i värsta fall för lite. Och som gör att du inte får sälja. Så i slutfasen så är det alltså kunden som bestämmer prisen, de är villiga att acceptera. Sällskapet är ansvarig för att tillbyda den servicen de är villiga att ge till den prisen. Och så vill det vara då om det är samsvar eller inte samsvar mellan dem. Och hvis det är samsvar så säljer du produkter, som inte. Hvis inte det är samsvar så säljer du inte produkter. Och det är huvudproblemet. På norsk så vill man inte säga gap, men avvik. Jag tror det är väldigt sällan att snacka om ett gap. För det är något helt annat. Hvis du öppnar mun så ser du ner ett gap. Jag tror det är vanligt att säga på norsk i avviksanalysen. Men lagar till en figur som ligger där, men syns att det var lättare att se den på plastikoriginalen. Men figuren är då lagt ut, så du kan finna den bägge platser. Så hvis det inte blir förvirrad nu så säger man att vi brukar plastik av och till, men vi lägger plastiken in i rätten. Så målet du ska nå med att få ett högkvalitetslogistik är och ända upp i en femstegsprocess.
Jag ska se och komma att ända till en om en liten stund. Men för att säga det sån, i detta kapitlet som är uppfattat som det centrala kapitlet i Gårde, så är det alltså tre figurer det bör ha kännskap till och kunna bruka i när det kommer ut i jobb, för exempel. Det viktigaste som är i en sån femstegsprocess är en. Det vill alltid uppstå fel. Ja, kanske man ska säga nästan alltid. Men stort sett så är det garanterat att det vill uppstå fel. Visst det uppstår fel, så är det kun ett svar på det. Rätt dig upp med det samma. Inte vänt. Det nästa som sker är att du kan riskera att omsättningen går ner. Slik att folk är rädda för att missa jobben. Pass på att när du går in i en sån process, så garanterar du att folk inte missar jobben. Det är ju det som är problemet med det där indiska sällskapet i USA som var på nyheten idag. Det är ju det att de går in i en process och de är garanterat att missa jobben. Och då ska det väl inte mycket fantasi till att känna att det är i alla fall inte motiverande för att göra. När du är i en sån process så kan en del av det som sker kontrolleras. Och då säger Gud det, allt som kan målas bör kontrolleras. Jag säger så skall, men bör i alla fall. Kort och gott, för att hvis du kontrollerar så ser du om du når målet. Hvis du inte når målet så kan du göra tilltag. Hvis du mer än når målet så kan du sannsynligvis kopiera med den tiden. Men det viktigaste i alla sådana processer är de sker inte över natta, så är det inte på norsk. Ting teker tid. Det går en stund för att bestämma sig, det går en stund för att få det i verksätt, det går en stund för att få det genomfört och det går en stund för att det kan kontrolleras om det fungerar. Och bara det att säga det teker tid, och det betyder det självklart att göra det teker tid. Går det uppfattar det som att alla processer kan förbättras. Det kan faktiskt ske kontinuerligt hela tiden. Så det blir en kontinuerlig, målbar, tidkrävande process du går in i. Alltså, man stoppar inte upp när du har genomfört den första gången. Det är möjligt att måla allt som sker. Eller nästan allt som sker. Eller för sådant, allt som kan målas som sker kan kontrolleras. Men i och med att det ska både genomföras, kontrolleras och eventuellt följas upp, så kräver det tid. Och det är egentligen det som står i de två övriga figurerna. Själva processen i olika steg, men det är också tankegodset som ligger bak, som är den marknadsföringstillnärmingen som jag hade väldigt tidigt med de fyra P-a, för det som huxar gott, eller det som blar raskt tillbaka i boken. Så det han bestämmer sig för är att den ska ha på plats nya, speciella logistiksystem. De ska bedra kvaliteten, så att logistiksystemet och upplägget du får skapar minst så god kvalitet och service, kvalitet på servicen som du har idag. Så det är rätt och slett en process för att lyfta kvaliteten som gör att servicen blir bättre. Och då kommer vi tillbaka hit. Och kunden får ett produkt som de må eller vill inte betala mer för. Det tränger inte vara sån att du säljer Stressless i Beijing dyrare än du säljer det i Paris. Då får du den effekten. Men fördelen, hvis du klarar att dela de två marknaderna i två, är att du får mer intäkt. Och därmed så kan du säg, garantera att fler behåller jobben och garantera att du tjänar mer på upplägget. För det tror jag mest motiverande för det du håller på med är att du kommer i alla fall inte dåligare ut än för. Så hux på det. Och förhoppningsvis så ser jag det, för det är så mycket kvitt på tavlan. Men där får du heller säga ifrån om inte. Tankegången är att alla må med. Det är så att det är inte bara en som kan stå ansvarig för det. Det må vara team, för exempel. Och då ska man bruka ett känt svenskt sällskap som döme. Och det vi tänker på här då är ju
for eksempel IKEA. Men her er da figuren 13.2. Så husk på den. Så tankegangen er markedsføring. Markedsføring rettet mot kunder. Kunder som skal kjøpe produktet og betale en pris for det. Det de får er da også et produkt som vi har tilbytt i gjennom ulike måter å lansere produkter på. Når de kommer og kjøper det, så er det sånn at vi har tilsette som tilbyr de produkter, og dermed servicen knyttet opp mot produkter. Men den kombinasjonen mellom det vi tilbyr de, altså performance, og den servicen de får, er kanskje viktigere. Men alle fire spiller sammen. Og det betyr da at det på performance, altså måten vi framstiller produkter på, så er vi tilbake til det utgangspunktet som de nå slipper å bli tilbake på, men som jeg har vært inne på før, blant annet skript. Det betyr at det kommer en kunde inn i en butikk, så framstår butikken i seg selv som en måte å presentere produkter på. En skript. Så det ser ut som det lager et opplegg som gjør at kundene kommer inn der, føler seg fornøyd og tilpasser det som kommer inn, og at han er klar over det produktene skal kjøpe. Nå kommer vi til Stressless i Beijing, koster mer enn i tilsvarende produkter han kan kjøpe ellers i byen. Grunnen til at han går dit, altså det er kunden som kommer hit, oppfatter det salgsopplegget vi presenterer for han, kan være at han har hørt andre kunder som har snakket om det. Det kan være sånn at han har en kollega, han var hjemme hos sin fredagskveld, og i Kina etter ikke taco, men etter mjølboller for eksempel, eller hva det måtte være. Og sette produktet og har lyst til å skaffe seg det samme. De som gjennomfører og tilbyr den servicen er tilsette. Og det har vi diskutert før, men det og skript, som jeg sier da, er på samme tid som det er noe som du ikke egentlig kan definere med å liksom plassere det, så er det samtidig selve layouten av området der produktet blir selgt i, den fysiske layouten, er med å påvirke det. Så skript er egentlig en måte å visualisere hvorfor den fysiske opplegget i butikken, der du selger produktet, er sånn som det er. Og der er det. Så dette har vi vært inne på før, men det som står det da er følgende. Det kommer en kunde som møter våre tilsette og kjøper et produkt der han forventer service. Grunnen til at servicen er forventet å være god er at prisen er høyere enn for eksempel der du kunne fått andre plasser. Og så har vi i tillegg kommunisert, som vi så i 13.1, ut til kunden, så han har en forventning om en service som ligger i den måten med kommunisere med kunden. Så det å sette promosjon, det finner du at i 13.1 som kommunikasjon ut til kunden. Og da ser vi her også at kunden møter tilsette og kjøper et produkt som han har forventninger om og skal ha en viss service, og den servicen er knyttet opp mot den prisen han betaler. Grunnen til at han ikke snur i døren er for eksempel den fysiske layouten og måten vi har lagt opp salgsopplegget foran virker tiltrekkende. Men for at det skal fungere veldig godt, så må jo de tilsette være innstillt på å gjøre jobben. Så derfor er 13.2 egen oppsummering av det som har vært før, men understreket, så det er i det sentrale kapitlet i Gaudet, den viktigaste elementet i det som han kaller det, det globale logistikksystemet, som skal ha den høye kvaliteten som trengs for å kunne dekke alle kostnader for selgere internasjonalt. Dette finner du i kapittel 2, så du kan si det mer om. Men det som står der er altså at vi har en kunde som møter våre tilsette, som utfører et salgsarbeid, og kunden betaler den prisen han får utifra de forventningene vi har skapt gjennom våre salgsopplegg, og den servicen som blir gitt. Ja.
hvis du sammenligner med figur 2.1, så står det der at kunden er fornøyd i det ene elementet. I figur 3.4 finner du den igjen som at kunden er tilfreds med det han har fått. Slik at det er en kobling mellom kapittel 2 og 3, men begge to elementer er sentrale, så de er puttet inn her. Så, når det står performance i stedet for satisfaction, så betyr det rett og slett at vi vet ikke om kunden er fornøyd, men vi vet hva vi har tilbytt kunden. De tilsette har gjort. Så spørsmålet, du får svar på spørsmålet nesten med det samme. Hvis kunden kjøper det, så betyr det at han faktisk får den service han forventer. Hvis han letter være å kjøpe det, så trenger ikke være at han er misfornøyd med det, men han venter med å bestemme seg. Men det sikre signalet er at kunden betaler for produktet. Da tror du, kan du være sikker på, eller i hvert fall nesten helt sikker på, at han fått den servicen han forventer. Det er en del lettere effekter med det tekningen her. Og det betyr nå at Korda fullfører den sirkelen som de kanskje husker vi lagde mellom kundeservice, transport og lager. Slik at kunden kommer, får et produkt som er fraktet frem til den, så han får det den dagen kommer for å kjøpe det. Og det betyr at kundeservice blir en del av markedsdimensjonen. Og som jeg prøver å få for meg, for dette er markedet, ikke sant? Dette er prisen, og den er knyttet opp mot servicen, så det er en sammenheng mellom hvor mange kunder du har som betaler de ulike priserne, gitt den servicen de får, og derfor henger kundeservice sammen med hvor stor og hvor stort markedspotensial du har. Så det egentlige svaret på om du har godt nok eller god nok kvalitet på den servicen du tilbyr gjennom det logistikksystemet du har bygd opp, er kort og godt. Er kunden nøyd med den servicen han får? Er den servicen de som selger det han forventer han skal få? Eller er den servicen som dine tilsette tilbyr kunden, og kunden oppfatter det som at det er den servicen han forventer å få for det produktet du selger? Så da er sirkelen sluttet, og du kan si at konklusjonen er, skal globale logistikksystem fungere, så må det være sånn at vi frakter det produktet kunden skal kjøpe på et bestemt tidspunkt, dit kunden er, kunden kommer, får den service og den kvaliteten på servicen han forventer, så er det at han kjøper produktet og teker det med seg ut, eller kanskje servicen er at du lover å frakte produktet ut igjen, der han skal ha produktet når han betaler for det. Så det endelige svaret på om kvaliteten på servicen er godt nok er kjøper han, eller kjøper han ikke, eller tar være å kjøpe produktet. Og da forteller det om logistikken, eller forsyningskjeden som du styrer mot kunden, er på høgde eller tilfredsstillende nok til at kunden betaler for det. Så logistikken er blant annet at produktet står der hvis kunden vil ha det med det samme. Produktet er ferdig hvis ikke kunden kjøper et produkt der han selv vil være med og avslutte produksjon, kaller IKEA. Eller så jeg sier, fiskegrateng som du lager hjemme på hybelen, hvis du orker. Men da har vi altså fullført prosessen og mener at vi nå, hvis det blar tilbake til fjerde forelesning, at du ser hvor viktig den bruen er mellom kundeservice, lager og transport. Transport betyr at du forsyner lager eller kunden direkte eller via lager. At du på lager har nok av produkter den dagen kunden kommer inn, hvis den skal leveres snart, eller i butikken, om det skal være sånn at kunden er fornøyd. Så det er den viktige bruen som jeg mener kan etableres innenfor et globalt logistikksystem, som gir servicen som kunden forventer, og at den kvaliteten er høy nok til at kunden betaler for det.
Och då ska man snart ta en paus, men bara säga att den brui sikrar kvaliteten. Den blir bättre ju mer välfundert den brui är, alltså sammanhängen av de tre elementen är, och hur gott de hänger samman. Och därför så kan du säga att Gordon säger att det viktigaste checkpunkten är gap eller avvik nummer 5. Eller för att säga att det inte är ett avvik nummer 5. Så betyder det att kunden förväntar att få en service som är den han upplever att han får. Och det är den mest kritiska avvik eller gapet i kundeservicen. Då tar vi en kort paus här.